Kan jag gå och bjälla? Ja. Ja, kör på. Spela kyrka första. Jag kommer bara kasta mig en med. Jag roterar. Två långt baka. Du tar lång sköt med tåg i luften. En i långa, arch. Nice, man. Fin runda, buss. Ska vi nejda ut bara så backar tillbaka sen? Ja, häng med. Jag hänger med. En lappa. Slåta. Tyra. Sista var Tyra. Sista var Tyra. Korta. Jag har dåligt med nedsläpp på det. Jag följer med Moller till början och smoker. Jag målar jag facket. Du har inget i trän. HE-träd. Här är nära jappen. Smoke long. En korta. Roterar ni? Nej, då vi. Nice man. Dog mid, jag vet vad man sista är. Korta. Tiden, bra ut. Har du lust att få en flash in med? Ja, jag gör det. Ligger nu.
ingen. Man har smockat C till spawn. Här uppe. Tretton HP, två i mitten. Ska jag flasha ut igen eller? Nej, jag chillar lite. Hålla det upp. Smakar du igen fart eller? Han uppe blir. Nice. En till. Lägg en flash. Jag smakar den. Kan man glipa. Lur. Nice. Jag rotar. Smok. Plong. Upp med. Jag släpper lång och inför. Här på en kort. Jag är uppe i T-hus. Här framme kort. Min på sajt. Framme så gör vi minus 50. Här kommer jag spara. Köpa vapen. Lägger två. Kan jag på hålla nades alltså. Sådär. Vi håller nades. Nu är B, han fejkar mid. Kan jag gå med någon? På din kontakt så kommer jag flasha pool. Jag flashar pool. Ja,
nog att de mollar fucking kyrka eller? Tjena ekko. Att pushampa ner bland fem och så går jag på dem. Men det är 60. Aha, skulle vi inte passa? Han kom precis tillbaka. Han kom tillbaka. Äldsta grabben hade spilt ut en slimeburg på golvet. Hatar när det händer. Ja, det händer det också eller? Vi försöker köra lite passivt då, bara köpa deras kontakt. Smokar de CT så smokar en av oss igen bara och så håller vi så länge vi kan. Inga kit nu, boys. Behövs inte om man dödar dem. Jag kan smoka först då. Ska få någon smoka CT. Då bara pikar du med vapen. Skjuter du smakar jag. Bra. Stappar dem nära så flashar jag på. Smoke upp mid. Vill du ha en... jag kan popflasha dig om du vill gå ut och pika. Så hade vi pika. Lägg. Kommer... nu. Här är det. Ja, det var ingen bra då. Trycker benen.
Jag drar en HN i mid. Skitrarna. Ja, pusha B. Jag hockar på Nida B. Woho! Kan det pika? Ja, där är det åt er sen också. Lägger en fallen flat. Uppe mitt. Uppe mitt. Jag lämnar en halv. Slope, second och mid. Jag kommer upp. Minus 93. Hallå. Pass. Vad trycker alltså? En HS. Backa. Han backade B. Han tror B. Lägger digen.
En skitränna. Och säkert. Men hur? Han brinner. Han är på bil. Jag tror. Trycker bil. Jag tror på. In the room and saw. Nice, man. Bomben måste lägga Tesla upp eller något. Ska jag få den eller? Det ligger den, den fyra. Ja, jag spelar. Här finns den. Nära B. Inne B. Alltså den bara springer igen. Alltså jag dinkar han. Jag lägger en M4. Det ligger inte i blå. Det ligger 2 M4. Jag målar nära banan. Eller du kan måla nära så målar jag djupare. Det är så vit. Flasha fallen. En bostad, en bostad. Han är låg. En till bostad, död. Bra.
Jag smakar sig att det är nere. Slå upp så låter jag. En mid 40 upp. Det är sista. Sista mid 40 upp. Ja, ah, vi börjar med picka nu. Skulle du kunna springa och hoppa trä och typ gömma dig i lurken eller något? Vi kommer ta aggro appa. Vi kommer aggro mid och ta över appa, så kanske pushar ner varann. Han såg mig. Snyggt. En till. Ja, det är en till då. Nej, snyggt. Appa. Abo knas. HS stack mid, trios mid, kan pusha ett second. Ingen second. Pusha. Två banan, långt ner. Det är minus 96, minus 5. Minus 27 på en. Det är 40 på B. Jag kommer flasha om pit och pika. En långa sig. Smucka en appa. Flasha ut ur hud. Libba. Pit. Han svingar side. Mick på side. Pikar.
sen. Den här är väl kort då. Ja. Dog, nej. Dog. Han är in the side, problem. Var han CT? Du har dappat push. Nej, jag ska köra mot oss. 20. Smoker bags. Korta eller? Ja, ja, det flashar. Den långa i hörnet. Stopp. Nej, så runda bara. Jag lägger av till dig. Tack. And an army. Två aggro ute banan, de har banan. Minus 50, minus 40. Flash mid. Klart. Hon är död. Korta. Den här korta. Vad är det så? Vart är det? Jag tror jag korta innan. Rör oss mot B eller vi smör. Ja visst, vi kan avsluta B nu. De lär kanske roten. De kan ha den ute på A nu dock.
Jag flashar. Jag smökar CT direkt. Målar trippel. Lägg flash, vi kan gå igen. Flashar. Han sitter och smakar mot port. Han är på side, tror jag. Come on side. Nej. Banne. Gå och CT. Ingen boiler. Inte hör den på balkongen. Jag kan flasha ut om du vill pika. Dog så. En lång, en lång. Ja, pit. Det är top. Jag hämtar bomb. Sista öl blir jag. Ja, mid. Går upp mitten. Ingen presence på någon. Såg ingen balkräcket. Kan vara längst ur balk. Sätter nu. Ingen ute lång igen. Kan vara lite. Ingen har rotat från ben. Han är B. Båda två är B. Alltså det är klart. Så jävla dåligt game alltså. Ja, ibland är det så. Vi försöker kämpa ändå, jag lägger en. Tack. Ja, ah, jag är beredd på säker middag igen. De... Mid, de rushar mid, alla fyra, alla fyra.
Nice, åh ja, snyggt. Man behöver flash när det finns HE rak alltså. AWP får mig. Jag ska gå på korta. Jag har boiler. Jag kommer ta över topp mid, så kanske vi kan ha suttit betan. Där kom Molly, en AV fortfarande korta. Jag slår. Nej. Hallå. De flashade säcken. En kort. Jag smakar långa. Också. Ja. Så det är mitt game, gubbar.